Välkommen till ett nytt avsnitt av Vegopodden. Det här är Mattias på tidningen Vego och idag träffar jag Julia Tuvesson som ligger bakom Instagramkontot och bloggen Tuvessonskan. Hon är även vinnare av Allt om mat, årets matinstagrammare. Och vi kommer att prata om det som Julia kan bäst. Enkel, problemfri, vegomat. Så det blir en massa tips och tricks på hur just du klarar det där vardagspusslet med härligt vegokäk. Välkommen till Vegopodden, Julia Tuvesson. Tack. Jag bara så här, jag råkar ju alltid göra den grejen att jag börjar prata för mycket innan. Och sen så bara kommer man in på våra grejer och man bara, ah, på med micken. Ja. Vi borde, kan inte du bara berätta vem det är och sen så bara hoppar vi in där vi var. Jag heter Julia Tuvesson och jag driver Instagramkontot Tuvessonskan. Och så har jag en blogg kopplad till mitt Instagramkonto där jag helt enkelt lägger upp mina recept som en receptbank där. Mm. Nej, för att vi började prata om, för att vi har lite samma syn på mat, att det ska vara väldigt enkelt och göttigt. Men att det, många gånger när man går ut, jag var på restaurang här i Malmö igår och var så missnöjd för att det är så himla mycket. Det känns inte som att maten är i fokus, de säger att råvarorna är i fokus, men liksom, det känns mer som att det är mat för kockar. Brukar du, är du ute och äter mycket? Vi äter väldigt mycket ute. Det var ju mer innan vi fick barn, såklart. Men jag gillar att gå ut och äta och testa lite nya smakkombinationer framförallt och få lite inspiration till min egen matlagning. Ja. Även om det är väldigt mycket enklare när man kommer hem till mig sen. Ja. Men är du, går du på, gillar du, för jag är så anti fine dining och pincettmat. Jag tycker att för mig är inte det där jag får min inspiration. Nej. Nej, jag förstår vad du menar. Nej, det kanske inte är min favoritmatlagning heller. Jag skulle aldrig någonsin försöka laga den typen av mat hemma. Men för vi skämtade om det här med råvaran i fokus. Mm. Vad tycker du om hela den grejen? Nej, det är kanske inte riktigt är min grej heller. Jag brukar bli ganska besviken. Alltså, jag vill ju ha mycket mat. Och god mat. Och om man får en liten grej som skulle råka vara god, då vill man ju ha 10 av dem. Det går ju inte, det är ju liksom halva månadsinkomsten i så fall. Det är säkert också, jag kan bli så trött på, alltså jag vet inte, jag gillar när man lagar mat. Jag kan bli så när folk säger så här, men här får du en palsternacka. Man bara, okej. Okay. Känner du att det smakar palsternacka? Jag vet hur en palsternacka smakar. Du vet, jag vill att den ska göra någonting mer, eller du vet. Men saken med den, att när jag började intressera mig för mat, så var det egentligen just så jag tänkte, alltså kring råvaran. Alltså när jag, alltså innan så tänkte jag mycket tallriksmodell för. Alltså när jag satt i skolan och funderade på vad jag skulle laga till middag, tänkte jag, ska jag laga falukorv eller ska jag laga köttfärs? Och sen så blev det liksom här standardrätterna. Och när jag slutade laga kött till vardags, så blev det mycket att jag började tänka så, jag har 3 paket rucola hemma. Vad kan jag laga med dem? Så då var det lite råvaran i fokus. Fast det var inte det att jag gjorde en variation på rucola. Nej, det var så här, rucola på 3 sätt. Nej. Bara, nej. Hallå, varför är Malmö så bra? För du bor i Malmö, det vet ju inte folk kanske alla. Men, nej, det gör jag i alla fall. Ja. Gillar du Malmö? Jag älskar Malmö. Varför det? Nej, men det där, alltså folket framförallt. Jag älskar människorna som bor i den här staden. Jag älskar hur människor är. Jag älskar hela den malmöitiska kulturen. Och sen, alltså jag är född och uppvuxen i Malmö. Det här är du är född i Malmö? Ja. Men vad är det, hur är folk i Malmö? Jag tycker människor är öppna i den här staden. Ja. Och framförallt det är så mycket kufar som bor här. Alltså folk är verkligen sig själva. Det är min uppfattning i alla fall. Jag vet inte hur du känner, du är också från Malmö. Nej, men jag tycker att folk som är kufar i Stockholm är så beräknade, du vet. De har liksom jobbat fram den här stilen för att de ska typ sticka ut liksom på mängden. Men jag gick ju hit genom hela stan. Och det går liksom inte att jämföra med någon annan stad. Det är jättekul. Helt galen. Och sen, alltså just det, om man älskar mat så är ju Malmö en väldigt bra stad också. Alltså både då, alltså att gå ut och äta, men framförallt gillar jag ju att maten är ganska, alltså, prisvärd i Malmö. Alltså på restaurang eller? Nej, men jag tänker alltså just mataffärer. När jag är i Stockholm, bara när jag skulle köpa mat till mässan sen jag var på förra veckan, så tänkte jag, men gud vad mycket dyrare allting är här än vad det är hemma. Alltså det är helt galet. Det är skillnad. Det är verkligen Stockholmspriser. Men sen gillar jag att Malmö har väldigt mycket, alltså man kan få tag på roliga ingredienser. Vi har ju inte den mångfalden i Stockholm. Eller då kommer man väl ut till Skärholm eller Kista eller vad som helst. Du vet, så här. Men här finns ju allt inom så kort avstånd.
Ja, det är lätt att ta sig runt i den här staden, absolut. Ja. Har du några favoritställen? Att gå ut och äta på, ja, eller? Nej, men så jag älskar ju Leve, precis som du. Oh. Bageri Leve, mm, då, alltså. Det är ju, alltså, det är ett sånt bra tillskott för den här staden. Alltså, det, jag har klagat i flera år på att det inte har funnits så bra bröd till att börja med. Mm. Nu har det kommit hit till flera surdegsbagerier och sånt där. Men nej, de är så fantastiska. Ja. Sötta. Just det, vi söks ju för typ en vecka sedan, ganska, mm, exakt. Och då vann du bästa instagrammare, Allt om matspris. Ja. Hur var det? Alltså, jag blev så chockad att jag vann. Det märkte du också, jag, ja, fattade ingenting. Det var så roligt. Alltså, Allt om mat hade ju en jury som tog fram 5 nominerade. Mm. Och sen fick folket rösta, mm, på den de ville skulle vinna just det här priset. Och jag kunde liksom inte fatta att mina följare röstade. Nej. Så här trogna, det är jättefint ju. Det var jättefint. Men var det andra vegetariska bloggare nominerade? Ja. Ja, det var det. Mm. Det var ju Nours Atelier. Vem då? Nina Olsson. Mm. Hon lägger också upp växtbaserad mat och sen Miss Marzipan. Ja. Och sen var det Ploppe och Diadonna. Men just, det var mycket, de var mycket vego. Ja, vad kul. Mm. Varför tror du att du vann? Vad tror du är liksom framgången med din liksom dina kanaler, din mat? Jag brukar säga att jag lägger inte upp mat, alltså fina bilder på mat, utan lägger upp, jag löser ett problem. De är fina. Det är, men det är inte det som är fokus. Nej. Utan jag har ju mycket tänkt att jag löser ett, eller förstår att jag löser ett vardagsproblem. Alltså, mm, många är så, vad ska jag äta till middag? Då kan man gå in i mitt flöde, mm, och så har jag 100-tals bilder på en tallrik. Mm. Och där kan jag lösa ett vardagsproblem. För många tänker så, många tänker till det är jobbigt att komma på vad man ska lösa, mm, eller så vad jag ska laga, och då löser jag ju ett problem. Mm. Ja, men det är kul, för det är som du sa också, att det är inte alltid rena recept. Ibland är det mer som så här inspiration. Typ. Mm. Jag varvar mycket, alltså mycket av det jag lagar går jag på känsla. Mm. Jag tipsar om, som pratade om förra veckan, om kryddrostade kikärtor. Mm. Du kan göra en grej och sen kan du ha det i 5-10 olika rätter. Mm. Att man behöver inte alltid gå efter recept. Och det är någonting jag försöker inspirera kring också. Att man kan lära sig vissa grunder i matlagning. Mm. Och sen kan du använda det till allting och testa det fram. Mm. Alltså det, om man bara lagar mat efter recept, mm, så kan det bli ganska dyrt och, mm, och jobbigt att man, ja, missar ett moment här, eller varför blev det fel idag, att, mm, man glömmer att känna efter själv. Och det är mycket roligare när man lär sig grunderna, mm, som inte är särskilt svåra. Nej, för ibland tänker jag så här, för jag gillar också enkel mat, sen blir man så här, ibland kanske, jag vet inte om det krävs mer ibland att göra bara, du vet, de där, slänga ihop grejerna, för att man måste ju ändå ha just de där, man måste ju ändå kunna ha lite smaksinne, du vet, vad som funkar, för ju mindre grejer man ska blanda in, mm, eller? Tänkte jag knasigt, eller du kan inte förstå vad jag menar ens. Nej, inte riktigt, men, ja, men du vet, när man ska göra enkel mat så måste, ja, man ju ändå liksom balansera, man måste ju fortfarande balansera upp allt liksom. Alltså att bara slänga ner typ kikärtor och makaroner och kalla den pasta, mm, det blir ju inte. Men jag tror många tänker att de vågar inte känna efter själva, för, mm, de är inte säkra på vad det är, så här det skulle smaka. Just det. Alltså måste lära, det spelar ingen roll hur det ska smaka så länge du gillar det själv. Jag tror man måste lära känna efter själv. Mm. Vad gillar jag för någonting? Mm. Du kanske inte gillar att ha så mycket salt eller så starkt eller så sött. Alltså, mm, känna efter vad du tycker är gott, och då är det gott. Mm. Det spelar ingen roll om det är en äkta, alltså originalet. Utan, man ska känna efter vad man själv gillar. Mm. Har du alltid varit intresserad av mat? Nej, verkligen inte. Alltså, jag var inte så intresserad av att äta. Alltså, det jag åt liksom är som att, ja, man ska ju äta, men att börja tänka mat så mycket som jag gör idag, det kom ju när jag var 20 plus. Är sant? Ja. Vilken grej. Eller det var inte när du, var det när du slutade äta kött eller? Ja, det var ungefär då. Man kan säga det att jag började laga mat när jag var student egentligen. Jag hade liksom inte så mycket pengar och behövde hitta nya rätter att laga. Mm. Hitta mat som fungerade. Och i början lagade jag kött och köpte jag liksom billigt kött och lagade, mm, mat på det. Och det blev ju aldrig gott. Och sen slutade jag laga kött och började laga mer andra rätter med mindre, alltså färre ingredienser. Mm. Och då började sist smaka gott, smaka bra. Mm. Och så blev jag jätteinspirerad att det kunde smaka bra. Mm. Och det var fortfarande billigt och enkelt. Mm.
Och sen lagade jag mat hela tiden. Och när var det? Men det var 5-6 år sedan. Ja. Alltså det är väldigt nytt. Så att du hade ingen sån tanke att nu ska bli vegetarian för att det är bra? Nej, alltså det kom ju med tiden kan man säga. Men från början var väl tanken mer att jag behövde lära mig laga god mat. Jag har berättat det för dig förut, att jag, alltså om Jamie Oliver är den nakne kocken så är jag den late kocken. Alltså min största inspirationskälla i början var att jag ville laga mat så snabbt som möjligt och så billigt som möjligt. Och sen blev det som en utmaning. Och maten blev godare för mig när jag inte hade lagt i kött för den delen. Och det blev billigare för den delen också. Och jag var inte bra på att laga mat, så jag var jätteorolig hela tiden när jag lagade mat med kött. Är kycklingen verkligen färdig nu? Har jag hanterat kycklingen som jag ska? Och jag hade inte tålamod när jag skulle laga köttfärs och så att först och steka köttfärsen. Jag var så lat. Och sen då när jag slutade laga kött så gick maten, alltså det gick så snabbt att få fram mat att det blev jätteroligt. Har du några sådana favoriter nu som går på repeat? Nej, alltså, eftersom att jag är... Du har nymat hela tiden? Ja. Alltså det är en sån grej att ibland kan jag kolla igenom mitt bloggarkiv och så tänker jag, men det här är jättegott, varför har jag inte lagat det flera gånger? Jag har ju pastarätter. Det är väl de rätterna jag egentligen lagar om och om igen. Jag har väl 3-4 pastarätter, jag lagar väldigt mycket. Men annars så det mesta kör jag på känsla. Alltså jag köper hem mycket mat på kampanj när det är billigt. Och sen så testar jag mig fram av det jag redan har hemma. Och testar nya sätt att laga mat på. Vad säger dina ungar? Och maten jag lagar? De säger inte så mycket, de bara äter det. Men för det, just det, de måste ju alltid äta vegetariskt. Ja. Okej. Okej, men då slipper du problemet med barn som måste börja äta vegetariskt. Och de bara, nej, det smakar inte köttbullar liksom. Nej, alltså vi lagar väldigt mycket mat. Vi är ganska, alltså, en matfokuserad familj. Din kille också? Ja, eller han gillar att äta maten. Men vi umgås mycket i köket tillsammans. Så barnen vill gärna vara med och typ vispa. Ja, det är ju kul. Ja. Så här klassiska frågan, vilka grejer har du alltid hemma? Typ i kylskåpet och skafferiet? Alltså jag älskar att ha mycket mat i skafferiet. Jag har... Så mycket konserver. Alltså framförallt mycket, alltså jag har alltid tomatkross. Det är typ det viktigaste. Det mesta av min mat är ju tomatkrossbaserad. Och sen har jag alltid baljväxter. Och det är för att jag älskar ju att ha älskar sås. Jag tror jag kallade mitt konto för ett sås och potatis community när jag tog emot priset för allt om mat. Alltså jag älskar sås. Och sen när jag kom på att jag kunde mixa ner baljväxter i sås, så blev det som att då har jag en komplett måltid i sås och potatis. Liksom. Så jag har alltid bönor och linser hemma av den anledningen att ha den i såser. Men jag tycker det är så kul också för att det är som när jag började göra lite så här rör och krämer eller vad man ska kalla det. Man bara tar så här vita bönor och mixar med typ basilika, solsocker, tomater och vitlök. Sen så är det typ bästa krämen och man bara... Oh my god, det är så här, folk är så fasta när de säger typ så här, men jag gillar inte bönor eller linser. Jag bara, well, okej, du kan göra 1000 grejer på dem. Så det är jättekonstig sak att säga. Men jag brukade vara en sån. Alltså jag tyckte att bönor kändes jättetråkigt. Jag vill liksom inte köpa hem det, vill inte äta det ute heller. Och ofta var det för att jag såg bönorna på en salladsbuffé. Så det var lite så marinerade bönor i ett hörn. Och det kändes som att så här, de som tar det för att vara duktiga. Och det är inte gott egentligen. Men sen när jag började använda bönor och linser själv i min egen matlagning, alltså det var ju en helt annan grej. Det är inte bara tillbehör liksom, utan att man kan göra väldigt mycket roliga saker med det. Sen, bönor smakar inte så mycket egentligen, så man kan ju mixa ihop det. Jag tycker mest att det blir med en krämighet. Och tänk, vita bönor är ju superkrämigt. Ja, för du äter inte dem så mycket hela, utan du gillar att ha dem liksom... Jag gillar att mixa upp dem med saker, alltså ha dem i soppor. Ofta när jag lagar någon röd soppa, alltså en tomatsoppa, då brukar jag ge röda linser. Jag tänker mycket färg, och det gör jag när jag lagar mat överlag också. Jag tänker att alltså, gröna linser har ihop med gröna rätter, röda linser med röda rätter. Jag vet inte om du tänker så också, men jag har delat upp det. Alltså, jag gör en paprikaröra, mixar ner röda linser. Ja, men det är lite för att annars blir de typ brun när man bara, ja. Men jag tänker att det är så man ska använda dem. Men... Ja.
Jo, men det finns säkert någon grej bakom det. Mm. Men det är också så kul, för jag minns när jag... Jag insåg att hummus kunde vara en varmrätt. Det är så här, men det är ju likadan ju. Ja. Det är så kul att man bara säger, vänta, jag kan ta allt det goda i maten och bara äta det som en huvudrätt, för att baljväxter är liksom mitt, det är ju mitt så här proteinintag. Mm. Har du andra grejer, har du så här cravings nu för speciella grejer eller rätt eller någonting, råvaror? Just nu? Ja. En potatis. Men det är liksom... Alltså det är så kul! Alltså det smakar exakt som jag gör. Ja, det är jättekul. Ja. Potatis är det bäst. Ja! Och vi gör väldigt mycket ugnsrostade rätter. Mm. Den här familjen äter väldigt mycket hela rätten på en ugnsplåt. Mm. Och sen ställer jag plåten mitt på bordet. Och sen får alla liksom antingen äta direkt från den eller lägga upp på tallriken. Mm. Men just alltså, rostad potatis, det vill man ju nästan ha varje dag. Det är så gott. Mm. Och typ bakade potatis att äta, det hade jag inte ätit på flera år nästan. För jag sa, det är så jobbigt. Sen bara, det är typ det godaste som finns. Det är jättegott. Och kokt potatismos. Ja, men alltså, det är en ny grej på ett meny. Alltså att smaksätta potatismos. Mm. Jag vet inte, pesto i potatismos. Ah. Att ha i liksom. Det är jättegott. Och sen nu har jag fått experimentera att man kanske skulle kunna göra någon vit bönkräm. Och sen vispa ner den i moset. Oh. Alltså tänk då den här hummusbowlen. Mm. Man borde kunna göra en potatismosbowl. Eller hur? Det måste ju vara jättegott. Det var så gott. Ja, tänk att hackade örter och någonting i den också. Eller... Ja. Jag får se. Men jag tänker verkligen, det kanske kan bli en nya trend. Ja, det är alltså så gott. Men ja. Och sen måste du göra så här, potatismos och korv igelkott. Gjorde inte du sånt när du var liten? Nej. Man lägger sånt bär. Jag hade velat göra det, men det känns så konstigt att sitta med typ min man så här 30 plus och bara så här käka barnmat. Men du vet, man lägger så här hög med typ potatismos och sen så skär man till typ falukorvsbitar och sticker ner, så blir det som så här taggarna på en igelkott, och så gör man lite nos och allt det där. Så man så stor. Du gjorde det när du var liten alltså? Ja, men typ på förskolan. Ja. Så kul. Ja. Men du gillar inte desserter? Nej. Inte alls. Nej. Alltså jag är ingen dessertmänniska. Jag gillar att äta bär och sånt där liksom. Nej, jag gillar att äta mycket. Alltså jag är mer en person som gillar att äta en jättemaffig huvudrätt med massa plock liksom, alltså bröd och röror och lite olika sallader. Alltså jag slår mer på att äta massa mat i huvudrätt. Alltså gärna slå ihop förrätten och huvudrätten i ett, så man får all mat samtidigt och sen bara äter hur mycket som helst. Det känns som att det inte riktigt... Eller jag fattar att det är många väljer oftast mellan typ så här mat eller dessert. Men det känns ändå som att du är så här svullig i maten. Det känns som att du borde så här bara svulla till med typ kladdkaka. Ja, men ibland kanske. Men alltså jag gillar ju som sagt att äta väldigt mycket huvudrätter. Eller man ska kalla huvudrätter. Ja. Alltså äta mycket mat. Ja. Inte så mycket plats kvar efteråt. Nej. Men sen ibland så... Det är klart att jag äter efterrätter ibland också. Ja. Men jag tar inte fram egna recept. Alltså jag experimenterar inte. Utan då är det som du säger. Men jag menar någon kladdkaka av något slag. Mm. Men det kanske blir mer nu med barnen. Alltså mer bakning. Nice. Men sen är också, det ser också mycket av min personlighet. Mm. Alltså anledningen att jag var dålig på att laga kött också, det är för att jag inte har tålamod. Alltså det här med att mäta grader och innertemperaturer och sånt. Alltså det skulle jag aldrig i livet. Och det är samma sak med bakning. Alltså med bakning är väl mer att man ska mäta grejer för att det ska bli rätt. Ja, just det. Ja, men alltså det ska man ska vara 3 deciliter vetemjöl. Alltså, så lagar ju inte jag mat. Nej. Jag står ju heller rätt i liksom. Mm. Och det är det som är grejen med matbund. Där kan du experimentera och testa dig fram. Mm. Bakning kan man inte bara köra ner lite av allt möjligt. Det är mycket svårare ju. Mm. Det är sant. Ja. Jag tror det är därför att jag inte har fastnat för bakningen heller. För att den är liksom motsatsen till... till hur jag lagar mat. Mm. Hur är det, du jobbar heltid med dina konton nu? Mm. Ja, det blev så. Ja. Vad kul, är inte det typ jättelyxigt och kul? Jo, alltså jag har inte fattat riktigt ännu, för allting har liksom gått så snabbt. Ja. Jag startade mitt Instagram-konto för 2 år sedan. Mm. Och jag nu arbetar jag med det på heltid. Och har jättemycket blandat jobb, och det är jätteroligt. Ja, vad är det för typ av jobb man får? Ja, men jag har jobbat så mycket med att skapa recept till tidningar och företag. Mm. Det är jätteroligt. Och sen med tiden har det även blivit fotojobb. Mm. Men det var ju aldrig tanken. Alltså jag fotade allt med mobiltelefon. Vadå? Allt på ditt konto? Ja. Aha. Och sen började jag få förfrågningar i våras om jag ville börja fota recept.
Och då var jag så, då får jag ju köpa en kamera. Och sen fick jag lära mig kameran, lära mig redigeringsprogram. Innan körde jag allting via Instagram-appen till och med. Och det är det bästa med det här jobbet tycker jag, att man liksom får lära sig nya grejer hela tiden. Och man behöver inte kunna allting, man kan lära sig under tiden. Det känns som att det är mycket, alltså det känns som att det är hård konkurrens bland matskribenter. Alltså jag har inte känt av det alls. Alltså tvärtom. Det är också en tydlig nisch också. Ja, men så tvärtom. Alltså jag har ju känt att i den här branschen, alltså i matbranschen, så hjälper alla varandra framåt hela tiden. Jag känner ett jättestort stöd ifrån mina kollegor. Att alla hjälper varandra och tipsar varandra. Och det är verkligen, alltså för mig har jag känt att det här är verkligen världens bästa bransch. Ja. Den är så generös alltså och vänlig. Alla, jo, men det kan vara sant. Ja. Jag tycker speciellt så här, alltså, som i vegobranschen överlag så kämpar man ju alltid, eller jag vet inte, många kämpar ändå för att folk ska äta grönt, och då blir det finns ju så mycket bakom det finns ju ett syfte med det. Och då är det så konstigt att motarbeta varandra. Du vet? Ja, och sen har, som så, alla har sina egna vi har vår egen nisch inom detta också. Jag fokuserar ju mycket på vardagsmat. Alltså enkla grejer, och jag kör framförallt recept utan köttsubstitut. Det finns andra bloggare som kör med husmanskost, vissa grillar, vissa kör med frukost, vissa kör desserter. Så vi har ju ändå våra nischer inom vegonischen. Men umgås du mycket med andra instagrammare och bloggare? Ja, det är inte så många som finns här nere i Skåneregionen. Nej. Men vi umgås mycket digitalt, eller vad man ska säga. Det är väldigt nära, jag känner ifall man har en nära relation med varandra. Vad kul. Det är så kul att det verkligen har vuxit fram en helt ny bransch som folk fortfarande inte riktigt har fattat existera. Men möter ni mycket, alltså jag minns typ när jag bloggade med det nu, men att folk fattar inte att det var typ ett jobb. Jag känner ändå att folk alltså förstår att det är mitt jobb. Sen så jag separerar lite mitt Instagramkonto från det andra jobbet jag har. Det är väldigt viktigt för mig att mitt Instagramkonto fortfarande får vara alltså lustfyllt. Alltså jag ställer inte klockan att jag måste gå in och jobba den här tiden och så där, utan jag, för mig är det viktigt att Instagram ska få vara någonting som känns väldigt roligt. Nu är ju mitt jobb överlag väldigt kul, men Instagram för mig måste få vara någonting som känns alltså lust i drivkraften. Men har du så här mål? Du, alltså karriärsmål inom det här? Alltså just nu håller jag på att starta en mat- och kommunikationsbyrå. Jag vet att Tuvesonskan ska vara någonting mer än bara Tuve. Alltså än bara Instagramkontot och bloggen. Så det är väl det som är målet just nu. Så mina mål har ju ändrats hela tiden. När jag startade Instagram så var mitt mål att få 1000 följare någonsin. Det var det jag tänkte. Jag tänkte så, men ingen vill lära sig om vegetarisk vardagsmat som jag tar med mobiltelefon. Men sen visade det sig att det var... Det är ett problem som många har, vad ska äta till middag? Och det, jag hade ingen aning om att det kunde bli populärt. Nej, men jag tycker, man ska inte underskatta, för att min grej har också alltid varit enkel mat. Och så tycker folk, och jag kan själv så här, för, liksom försöka komma på, eller komma, vad heter det, påminna mig själv om att just det är det vi ska göra, det är det liksom som typ vego då står för. Samtidigt så kan vi har ju en annan möjlighet att blanda upp med liksom annat så att folk ändå får en inspiration och sånt där. Men det är ju alltid, jag menar, vi kan ju lägga jättemycket tid på nya spännande recept som är lite tokiga och kanske kräver lite mer tid för att man vill visa den typen av mat också. Men det är ju alltid vardagsmaten som delas i sociala medier, och det är alltid den som delas mest på Facebook och gillas mest då. Så det är så kul för att folk, det finns ju den delen som bara vill se snygga bilder för att det är kul i sig. Men det är inte samma sak som att laga mat. Nej, men i början kände jag så att jag kan ingenting om styling. Ska jag bara ta en bild på en tallrik? För att det är så där. Jag lagar middagen, ställer tallriken i fönstret och sen plåtar jag den. Sen jag har alltid gillat att piffa maten. Alltså jag piffar inte maten för att ta en bild på den. Jag har alltid tyckt att det är kul att men ha på lite frön och lite olja och sådär. Att maten känns den känns liksom godare då också. Så jag menar, jag ställer fram tallriken precis som jag äter den. Och sen äter jag den efteråt. Det är skitbra. Finns det några trender nu som du har sett i vegovärlden? Så här mattrender?
Jag vet inte, så det känns många, många parallella trender hela tiden i vegovärlden också. Mm. Men det är väl som du säger, det här med att det börjar bli trendigt med att äta grönt till vardags. Alltså det börjar bli en trend att kunna laga alltså vanlig mat som är naturligt grön, alltså naturligt vegetarisk. Mm. Inte det att du byter ut det mot något substitut, utan det att man hittar rätter där köttet inte behövs. Ja. Nej, men jag tycker det är så kul också för att när jag blev vegan så käkade jag jättemycket köttmat. Mm. För jag tänkte att det är det här som jag gillar ju kött, därför ska jag äta köttmaten. Mm. Och jättemycket, och jag gillar fortfarande veg och kött ibland, men samtidigt så man går miste om så mycket annat, och det finns en hel värld som folk bara går miste om de bara käkar det där. Så jag är inte riktigt så här, jag gillar ju substituten, för jag tänker att många har nytta av det, och det är så underlätta i vardagen och allt det där. Men i min huvud är det också sån mat som du gör. Alltså det är så här, framtiden för mig är att folk ska uppskatta råvarorna för vad de är. Du vet. Här, ja, du vet. Ja, men just det här med typ ugnsrätter. Det är någonting jag gör väldigt mycket. Och som jag märker att många har skrivit till mig att det verkligen har hjälpt dem i sitt vardagsliv. Att det behöver inte vara en rätt med en titel att nu äter jag korvstroganoff, utan att det kan vara vad åt jag idag, jag vet inte, det hittar på mat. Jag tog en plåt, jag slängde på massa rotfrukter, sen körde jag in i ugnen, sen tog jag ut det, sen hällde jag över något slags kryddsmör kanske, eller någon kryddblandning, och sen så toppar jag med allt jag hittade hemma. Att man liksom kan laga mat på det sättet också, man behöver inte följa recept, och det måste inte vara någonting särskilt, bara mixa. Jag brukar tänka så, om man ska laga middag hemma och hitta på någonting, rosta någonting i ugnen, mixa någonting under tiden, hacka upp någonting, alltså så att du har någonting knaprigt, någonting mjukt, någonting såsigt, och så har man en maträtt. Och det gillar barnen också, det här alltså taco-konceptet. Att bara hacka upp massa grejer i skålar och ställa fram, och sen rostar man någonting i ugnen och äter det med bröd och sås. Men det är så kul just med konsistenser. För att förut, alltså när jag började laga mat liksom, så tänkte jag aldrig på det. Det kanske bara en slump att allt bara liksom gick ihop ibland. Men nu kan man sitta ibland och få mat som typ, jag vet inte, vänner gör, eller jag ska inte säga vänner, folk gör. och så blir man så här, shit, man vill ha någonting. Jag vet inte om det är för att man inte har det där köttet som man åt innan. Men ibland när man får vegetarisk mat eller vegansk mat, så saknas alltid någonting tugg liksom, eller du vet, de där, jag vet inte. Men så känner jag också att ju mer mat man lagar och ju mer man sitter och tittar på Instagram, alltså ju mer matnördig man blir, vilket man blir i vårt jobb, desto mer tänker man på maten man äter och blir serverad. Och ibland kan jag bli irriterad på mig själv just på grund av att man har blivit mer kräsen, eller framförallt mer medveten, att jag kan gå ut och äta, sen kan jag känna mig besviken. Så tänker jag så, vad skönt det var förr, när jag inte tänkte på detta, för då var man ju nöjd med mycket mindre. Nej, men precis, det är lite synd att man, för att det blir ändå så här bättre och bättre på restauranger, samtidigt så de är för långsamma för ens egen utveckling, du vet. Men jag vet, men det är så kul. Men å andra sidan tycker jag att det är typ den bästa lyxen att kunna klaga på mat, för det har man inte kunnat göra innan. Vad kul, men då började vi slutade ju, eller vi började käka vego typ samtidigt. Jaha, det var så nyligen du... 2012. Aha, ja, jag tror det var... Ja, det var nog samtidigt där. Men jag slutade äta kött till vardags först. Och så tänkte jag så, men jag kan äta kött när jag blir bjuden på det, eller jag kan kanske äta vilt ibland. Alltså jag satt inga tydliga regler. Nej. Men sen bara märkte jag mindre och mindre och mindre hela tiden. Tills jag kände att det bara kändes helt onödigt. Sen försökte jag äta kött någon gång för att se, men då det smakade för mycket kött. Ja. Kände jag då att det var inte något för mig längre. Nej, det är så en himla, det är så en fascinerande grej som är så svårt att förklara för folk, att man bara, nej men jag gillade kött, och så tror inte folk det, och sen bara, jo men det gör jag typ, som smör älskade jag ju, men jag kan inte äta smör nu. Jag var typ, vi hade någon, Annette Rosvall, som lagade mat på scenen på Stockholm Food & Wine, där jag var moderator, och så hade hon så mycket smör, och hon bara, smör är så gott, och jag bara så här, oh my, alltså bara doften för mig, alltså nu har inte jag ätit så länge, som ägg kan inte jag äta, jag blev så här, och det är så konstigt, för jag älskade ju det. Ja, men det är det som är grejen, är att för att dricka alltid kaffe med
vanlig komjölk i. Ja. Och så tänkte jag en dag, jag byter ut mot havremjölk istället. Och så började så smakade verkligen havre. Mm. Och sen var jag iväg på något möte så fanns det bara vanlig mjölk. Ja. Och det smakade så sött. Aj. Då tänker jag vad konstigt det är, alltså hur smaksinnena också ändras efterhand. Mm. Att jag som brukar älska mjölk tycker att det smakar lite konstigt. Så smaklökarna kan ju verkligen ändras när man ändrar om i sin kost. Mm. Men sen känner jag, som i mitt Instagramkonto, jag försöker visa att, alltså att vegetarisk vardagsmat kan vara väldigt gott. Mm. Alltså det är det jag försöker fokusera på väldigt mycket, att visa att det ofta kan vara godare än en vardagsmat som innehåller kött. Mm. För mig var det verkligen så att jag kunde stå och laga en korv stroganoff och sen är man lite stressad och så blir det korven inte ordentligt stekt och så blir det så här ganska svettig. Ja. Rätt. Och när jag säger bön stroganoff så händer aldrig det liksom. Nej. Då har du vita bönor i eller? Jag brukar köra blandade bönor. Och med samma typ sås liksom? Ja, samma sås. Men jag brukar köra med havregrädd i. Mm. Jag tycker havregrädd är jättegott. Jag tycker det blir så här krämigt, alltså lite krämigare resultat. Samma sak när jag är potatismos. Jag brukar köra ett helt paket havregrädd i. Supergott. Ja. Ja. Så just det med alltså bön stroganoff, för att för mig var det går mycket snabbare. Mm. Det är billigare. Mm. Och så slipper man det här att det blir lite, det kunde varit bättre tänk om alltid man ska göra en stroganoff där korven inte riktigt stekt. Mm. Men med bön stroganoff var det bara gör såsen, sen häller i bönorna och sen är det klart liksom. Ja, men precis. Och sen tycker jag det är så kul för att folk som är så skeptiska till vegomat säger antingen så här, men det tar lång tid för de tänker att man ska hacka grejer. Mm. Och sen att det är dyrt. Jag bara, men var kommer den grejen? Hur kan det vara dyrt? Alltså, jag menar, jag fattar att grönsaker är dyrt, men jag menar... Men jag tänker väl att vegosubstituten, många tänker att, att de är för dyra för att det brukar vara ganska små påsar. Mm. Så kanske man tänker att det är dyrare i så fall, eller att ja, men det är samma kilopris som... Jag vet ju inte om det är samma, men man kanske tänker det i så fall. Jo, men sen jämför de ju alltid. Jag tror att många jämför vegokött med det billigaste köttet som finns. Ja. Och egentligen borde man ju kanske jämföra det med det dyraste. Men jag vet inte. Sen. Jag blir så hungrig. Jag hoppas att man hör min mage kurra. Ni pratar om något. Ja. Nej, men för mig var det så att jag tog bort kött för att kunna äta billigare mat. Mm. Och det var inte det. Jag köpte till och med billigt köpte. Jag köpte väldigt mycket falukorv och köttfärs innan. Men det blev ändå billigare när jag tog bort det. Mm. Och jag satte det med linser. Och i början tyckte jag linser var ganska äckligt. Yeah. Alltså jag var inte van vid den smaken alls. Och sen jag tror inte jag kunde tillaga det heller. Nej. Nu i efterhand tänkte jag att det var nog därför det var äckligt. För jag visste inte vad jag skulle göra. Men jag mixade allting. Yeah. Och det blev ju alltid gott. Jag brukar göra en tomatsoppa. Så hade jag i röda linser. Mm. Och sen mixade ihop det. Så blev det bara krämigare istället. Mm. Och då, det brukar vara mitt tips också, om man inte gillar bönor eller linser, att bara mixa det så blir det gott. Exakt. Det är så här, för ibland kan det vara typ att folk är ovana vid smaken. Men då kan man ju alltid smyga ner dem på det sättet. Sen bara ökar man liksom linser varje gång. Och om man inte gillar konsistensen också. Många tycker att konsistensen röda linser kan vara lite mindre god. Ja. Men ofta är det för att linserna är överkokta också. Det blir inte så gott då. Ja, det är väl samma sak om du inte gillar... Vad heter det? Om du inte gillar kokt torsk, då kan du försöka steka den eller fritera den. Men folk blir så himla låsta när det kommer till så här vegokäk ibland. Har du tips för nybörjare om man vill ge sig in och käka mer vego? Ja, alltså köp hem samma sak om alltid köper hem. Alltså skaffa ett stabilt basförråd i skafferiet och sen då köp in massa frysta grönsaker och sånt. Mm. Och så bara testa av det man har hemma. Alltså testa det fram. Just det här som jag sa innan, rosta någonting i ugnen, mixa någon sås till, ät wraps, gör små vegobiffar. Alltså det är jättekul. Alltså jag minns när jag började laga mat, då när jag tänkte det här med att istället för att tänka att jag ska laga falukorv ikväll, så tänkte jag har ett kilo morötter hemma. Mm. Vad kan jag göra av det? Och då var det så, jag kan göra små morotsbollar eller jag kanske kan ugnsrosta dem med något. För mig var det så kul när jag kom hem då, så kände jag trollade. Alltså så här att jag har ett kilo morötter och så river jag typ tre morötter bara.
Och så hade jag någon sojamjöl och vita bönor. Och sen så hade jag gjort sådana små morotsbollar. Och jag stod och skrek på min man. Jag bara, kolla, jag har inte kollat fram mat. Alltså, hur kunde morötter bli middag? Alltså, jag var helt ställd. Det kändes som att jag hade trollat fram middagen. Men det kändes säkert igen det också. Att jag bara, hur är det möjligt? För det var helt nytt för mig. Att jag liksom kunde göra mat på ingenting. Ja. Så kändes det verkligen. Ja. Ja, men det är lite så här som när man började och man gjorde falafel och tänkte, ja, men då är det falafel man ska äta. Sen är det som att, oh shit, man kan göra det på allt. Man kan göra bollar allt på allt liksom. Ja. Men, och det är ju något som köttvärlden inte har. Mm. Eller, nej, men det finns en annan mångfald bland vegokäk på något sätt. Ja, men så är det också med grönsaker och rotfrukter man alltid har. Alltså rödbetor och potatis och morötter hemma. Så kan du göra hur mycket som helst. Ja. Och det kan verkligen bli riktig middag. Det behöver inte bara vara tillbehör. Nej. Vad ska du äta ikväll? Ja, vi har inte bestämt ännu. Vad ska du äta ikväll? Men jag tänkte, jag ska nog gå ut och äta någonstans här i Malmö. Ja, det var ute åt igår, så jag ska nog inte gå ut och äta igen. Vad käkar ni då? Eskarma. Jaha. Ingen lite, aning. Nej, det var inte jättemycket veganskt där, men det fanns i alla fall lite att äta från Lactovo. Vegetarian som jag. Malmö är faktiskt en väldigt bra stad. Alltså, Malmö, jag brukar alltid säga det att Stockholm har typ mellanklass och typ uppåt. Och sen Malmö har typ mellanklass neråt, vilket är typ min favorit egentligen. För det är så här billig mat och det finns så många olika typer av vegomat här. Ja, det finns hur mycket som helst här. Och sen, det jag gillar också är att många av mina vänner äter kött. Men jag behöver inte tänka på vi ska gå. För var jag än går vet att det finns någonting för mig att äta. Alltså, jag vet om att när jag pratar med andra vänner så att vegetarianer i 10-15 år så säger de det att det var det alltid samma rätter. Ja. Så här rödbets, carpaccio och risotto liksom. Ja. Men jag känner idag att det alltid finns någonting. I alla fall från en jag som äter mejerier. Det finns alltid någonting för mig att äta som faktiskt är riktigt gott också för den delen. Vad kul. Men det finns väldigt mycket veganskt i Malmö. Mm. Alltså hur mycket som helst. Ja. Vad ska jag äta ikväll? Jag vet inte. Någonting på saluhallen kanske. Åh, den går hela vägen dit. Jo, det är ganska gott. Det är på vägen tillbaka härifrån. Visserligen in till stan. Ja, det är sant. Mm. Mm. Har du något annat du vill säga till folk? Något du har på gång eller? Nej, jag håller på med min kokbok nu. Just ja. Och du får inte säga någonting om den. Jag får kanske, men jag vill hålla på det lite till. Men jag ser verkligen fram emot att få dela med den. Det är en stor del av min matfilosofi som är med i den boken. Alltså hur man, som jag lärde mig att laga mat i vuxen ålder. Så det är väldigt kul att kunna förmedla det till andra. När jag växte upp som mina föräldrar var precis som alla andra föräldrar, alltså kanske lite stressade i vardagen. Och la mycket fokus på helgmaten sen och på finmat. Och vardagsmaten skulle bara bli av. Och där känner jag ju att det är liksom det jag brinner för. Att kunna visa att man kan laga väldigt rolig mat på bara 20 minuter. Och sånt tycker jag är väldigt kul att förmedla både på Instagram men även sen i boken, att kunna visa hur enkel mat man kan laga. Vad kul. Och när kommer boken ut? Nästa år. Typ hösten? Ja, vi får se. Okay. Gud, spännande. Ja, men då får man följa dig. Det är Tuve Sonskan. På Instagram. Ja. Och blogg. Ja, precis. Ja, bloggen är liksom receptbanken. Ja. Men Instagram är det med dagliga uppdateringar kring små tips och sånt där. Och kortare recept. Ja. Gud vad kul. Gud vad kul att träffa dig. Vi har ju typ aldrig träffats egentligen. Bara så här, hej. Ja, men det känns ändå som vi känner varandra. Nej, men jag vet, det är jättekonstigt. Men det jag gillar att vi har samma matfilosofi. Det är så kul, för det är så här enkel mat och potatis. Det är typ det bästa som finns. Ja. Men ja, kul att du gästar Vegopodden. Ja, kul att jag fick vara med. Du har inte missat tidningen Vego, Sveriges första och största helt vegetariska mattidning med 83 000 glada läsare. Vi blandar alltid enkel vardagsmat med rolig festmat, nya produkter, intressanta reportage, inspirerande personer och mycket mer.